Vad tycker du om med din kropp? Ja, mitt hjärta, min hjärna. Jag är ganska smart. Ja. Så jag tycker om min hjärna mest. Vad tycker ni om era kroppar? Alltså, jag är nöjd med min kropp. Vad är du mest nöjd med? Magen. Ja, och längden. Allt. Vad tycker ni om era kroppar? Bra, snygg. Jag är extra stolt över mina fötter. Nej, de är fina. Typ mina axlar. De klär mig. Men jag tycker det går lite i perioder vad jag tycker om min kropp. Det känns som att ibland är jag lite hård och typ dömer den. Och klankar ner på olika delar. Vad känner du? Vad tycker du om din kropp just nu? Just nu känns det bra. Tycker om den. Har du något komplex? Mina läppar. Jag vet inte, jag jämför mig mycket med andra typ. Jag är kort. Jag ser väl många av mina kompisar är väldigt långa. Typ Simon. Ja, lite större bröst kanske, om man får önska. När jag gick i femman, alla var längre än mig och jag var kortast och så. Så jag hatade verkligen att vara kort. Alltså jag har haft komplex med min näsa. Har du något kroppskomplex? Ja, gud ja. Mitt ansikte, det är ju bara det. Liksom näsan, ögon, för små ögon. Det ser ut som en planka om man kan säga så. Man har inte de formerna normen vill att man ska ha. De här finnarna som börjar komma nu på sistone, de är jättejobbiga. Så jag är väldigt lång och det är jobbigt. Varför är det jobbigt? Ja, för att de flesta är ju inte det. Man är tjock och så här stor mage, sådana saker. Och folk retar den när man liknar så. Så jag gillar inte att ta mig tröjan så här framför folk och sådana saker. Hur är det nu? Nu är det helt okej, nu är jag ingen problem. Tyckte du bara att jag hade för stor mage, breda lår? Hur påverkar det dig? Jag gick runt och tyckte illa saker om mig själv liksom, så jag blev ju ingen glad av det. Vad är det som har triggat igång dig? Ja, men insta, man kanske ser någon jättevältränad tjej. Bikini. Med avklädd. Ja, det är väl samhället. Ja, men när man bytte om till gympan, idrotten. Och när man kanske gick och badade med vänner. Hur gör du för att älska din kropp? Inte bry sig om vad andra tycker typ. Det är mer inställningen på hur man ser sin kropp som man ska ändra utifrån. Det är ett problem. Det är att inte jämföra mig så mycket med andra. Typ ta del av komplimanger man får. Alltså så här, får man höra någonting så ska man verkligen ta in det. För att om man inte gör det så kommer ingen annan göra det åt dig. Man är fin på sitt sätt och kommer alltid vara fin på sitt sätt. Det är min kropp liksom, det är bara jag som får tycka saker om det.